Byn öppnar sitt fönster mot en ny dag. Ljuset bygger kontrapunkter i ett fruset landskap. En gång var byns röst nära, fylld av sommarens mirakel, äpplen, päron, röda vinbär och av sed som sväller tungt i axet. Nu plöjer plogen en djupare fåra i tystnadens åker. Bondens källsprång fjättrat under ett evigt lager av snö. Jag och jag slutar med jordbruket. Det är som jag säger att det är slut på människorna. Det är bara några gamla stackare som är kvar bara. Så går det med allihop bort i gårdarna. Så det ser konstigt ut hur det ska gå till slut. Det är gamla nu så vi ska få sluta våra dagar snart. Plötsligt ett liv, en början, ett vårligt liv i snö, en by för livet. Ett träd svinglar mot himlen, en totempol är kedjad vid jorden. Ett vårtecken att älska i nöd och lust. Man kan inte leva där sin. De kan inte leva. Man far ut i världen de som de andra har fått gjort åt. En fårad kind,
en fårad hand, en plog, en harv, ett band. En aldrig slutad rörelse som mognat ur ett härdat för länge sedan förflutet. Då livet ute i byarna var ungt och tungt, friskt och enkelt.
Var och en av oss har ju sitt att gå igenom under det här livet. Du som har nått fram till en hög ålder kan se tillbaka på ditt liv och minnas både ljusa och mörka stunder. Säg, kan du också se och minnas hur Guds kärlek ville nå dig under tidens gång? Hur är det idag? Vi må nu vara unga eller gamla. Nog har vi alla anledning att bliva stilla inför Guds ord i högtid och bön för att komma underfund om vart vi egentligen är på väg och vad som håller på att hända med oss allesamman. Skalden sjunger till exempel: vart ilar jag hän i det brådskande lopp? Var finner jag målet för aning och hopp? Vad söker min dröm och min trängtan? Var finner jag frid ute i ofridens värld? Jag söker allt jämt på min spanande färd. Jag söker med trånande längtan. Men skalden han svarar också trosvist: o Gud, du mig skapat och danat för dig, och du blott ger vila och trygghet åt mig, hur tiderna växla och skrida. När vägen mörknar, när våndan vill gripa vår ande, när kanske kroppslig svaghet och bävan inför morgondagen oroar oss, ja, låt oss då bedja Gud om hjälpen till att se Kristi kors och att få komma till honom, för vilken intet mänskligt egentligen är fördolt. Amen. Tacksamhet gamla och unga, kommer med fröjd att vår fader av hjärtat lov sjunga. Nedga dig bröst, lyft dig mot himlen min röst, jubla Gud sära min tunga. Härliga verk av att framgå Och jag säger att du tycker att det är roligt, och det är en riktig kärgrist du sitter på det. Ja. Sådär, säger du. Åh, ska du slik med sådär? Ska du slik med sådär? Ja.